Hej! Då ska vi gå igenom ett avsnitt som heter Encore, former och linjer i Premiere Plus 2. Som ni ser så finns den funktionen i alla tre programmen, både Premiere Plus 2 Embroidery, Premiere Plus 2 Extra och Premiere Plus 2 Ultra. Encore är en bra funktion som hjälper er att dubblera ett broderi och skapa olika former av ett redan befintligt broderi. Och på det sättet får det lilla broderiet ett helt annat användningsområde. Innan vi går in på Encore så ska jag börja med att välja rätt bågstorlek. Jag vill ha lite större båge för ni ska se ordentligt vad jag gör för någonting. Så jag tar en 200x200 båge. Så där. Och sedan så går jag på Super Designs. Super Designs är ju lite mindre broderier som finns i programmet också, som är väldigt lämpligt just till det här ändamålet. Sen kan ni även ha andra små broderier om ni vill det. De är då kategoriserade här under i olika rubriker. Så man kan hitta dem på det sättet eller ni kan klicka igenom på det här sättet. Om jag går på den här så får jag fram alla superdesigns i programmet. Nu ifall ni har några som är gråmarkerade, det kan bero på då att ni har ett mindre program och då har ni inte tillgång till alla superdesign som jag visar här. Jag börjar med att ta in ifrån, jag kan gå den här vägen så ni ser den också. Nej, då tar vi den här så här istället. Då ska vi se det. Här är det jag vill ha tag i. Jag vill ha den här blomman. Eller bladet ska det vara. Apply. Verkställ. Hamnar den på mitten där. Sen går jag på Encore. Då finns det fyra stycken olika sätt då att göra de här formerna. Runda. Andra former. Linjer. Böjar. Eller att vi vill fylla hela bågen. Och det är det jag vill göra nu. Så jag markerar den. Sen ser ni här också att ni kan välja att ni får dem på samma, vad ska jag säga, åt samma håll. Ni ser på blommorna här. Eller om jag att de är spegelvända mot varandra kan ni välja det. Så jag kör den där. Sen ser ni här att jag ska ställa in marginalen. Och det är marginalen då från bågen. Och i och med att jag vill ha den ut i kanten så mycket som möjligt så går jag ner och sätter den på noll. Gap är ju då avståndet mellan broderierna. Vi kan börja med 2,0 för att se vad som händer. Trycker jag på Preview för att förhandsgranska. Ja, men det blir ganska så bra. Finns ett alternativ jag kan välja att ta bort hörnerna. Trycker på Preview, vad händer då? Nej, det blir inte så bra. Då vill jag ha mer hörn. Och sen så vill jag kanske ha dem lite tätare. Så då ändrar jag gapet mellan broderier till 1,0. Sådär, trycker på Preview. Så där känner jag mig nöjd. Viktigt här nu att trycka på Apply så att jag verkställer så att jag gör om det till broderier. Sedan så går jag på Super Designs igen. Jag väljer i små. Vi ska välja en liten blomma. Då går jag på Flower här. Då väljer den där. Trycker Apply och den hamnar i mitten. Går på Encore-fliken. Fortfarande i ramen. Jag vill ha dem vända åt samma håll. Jag måste ju ändra på marginalen för annars så hamnar de ju ovanför varandra. Vi börjar med 20 mm från kanten. Gapet tror jag blir bra med 1 mm. Trycker Preview. Ah, kanske har man lite för nära. Då ändrar jag marginalen till 25 mm istället. Preview. Sådär. Så känner jag mig jättenöjd. Trycker Apply. Verkställ. Går över på Home och gör då en Combine så de kombineras tillsammans. Och en färgsortering. Sådär. Då har jag skapat en jättefin ram som jag kan använda. Jag kan ha ett stort initial här i mitten. Eller att jag kan ha det som en label till min kvilt och skriva ett årtal eller någonting sånt där. Det var första steget. Då tar jag bort den. Jag går på Super Designs igen och väljer ifrån stjärnor, stars. Ja,
har vi där. Jag väljer den där stjärnan, tycker jag är fin. Trycker jag apply. Då ser jag här borta, den är ju ganska stor, 33,39 mm. Om jag håller ner Ctrl och Caps Lock på min dator så kan jag förändra både bredd och höjd samtidigt. Så jag får den lite mindre. Så där är jag nöjd. Jag går över på Encore. Väljer de här formerna. Då ser ni att den här blir Active Shape Options. Klickar jag längst ner på listen så får jag upp alla olika former. Jag väljer den här åttakantiga. Avstånd mellan broderierna 1 mm. Vi håller oss till det. Preview. Ja, men det där är jättebra. Jag är jättenöjd på en gång. Trycker apply, verkställ. Gå på home. Klicka på combine. Och gör en färgsortering. Klart. Hur smidigt som helst. Det var en övning. Tar vi nästa. Då delitar jag den här. Då går jag tillbaka till Superdesign. Så jag jobbar bara med Superdesign i den här övningen. För jag vill visa er verkligen hur mycket grejer det finns. Jag måste ju få visa er en sak som är fantastisk. Den är ju under transport. De här är så roliga. Här har ni både folkvagnsbubblor och amerikaner och sånt där. Och den här lilla minibilen, jättekul. Men det var inte det vi skulle välja nu. Utan vi ska välja på. Ska vi se vad vi hittar. Den, jag tar nog den här vägen istället. Då måste jag se till att den står i all ål här. Så får jag fram allt. Så har du nog det där. Den ska vi ha. Och så tittar vi. Då vill jag ha tag i några sömnadsrelaterade symboler som finns här. Det finns knapp, den vill jag ha. Apply. Och sen vill jag faktiskt ha med en hedlig fingerborg. Jag tycker den formen är fin. Trycker apply. Sådär, då hamnar båda de två där. Gå på Encore. Då ser ni, nu gör jag det här med flit. Nu har jag bara själva fingerborgen markerad här. Nu vill jag göra det i en cirkel. Då ser ni att det är repeats som är tillgängliga här för att göra någonting åt. 6 stycken. Ah, jag kanske ska ha, jag testar 10 för att se vad som händer. Trycker preview. Och just bara för att jag hade fingerborgen markerad så det är bara den som jag får en cirkel utav. Så jag vill ha varannan fingerborg och varannan knapp. Då gör vi cancel så återgår vi till starten igen. Om jag håller ner Ctrl och Caps Lock, markerar båda två så får jag med mig båda två istället. Repetition kanske 12 istället. Trycker på preview. Och så var det resultat jag ville nå fram. Nu kan jag förändra på den här bågstorleken. Så här. Ta tag i den vita så ändras det bara horisontellt. Om jag går innanför ringen här och det blir de här 4 pilarna så kan jag ändra på själva, flytta på dem om jag skulle vilja det. Vill jag inte göra det för mycket för jag vill ha det i mitten. Och om jag får den på detta sättet som ett kors, då kan jag förstora och dra i broderiet så här. Eller förminska så om jag vill ha det lite tätare. Så där är jag nöjd. Jag trycker apply. Så jag har ett broderi. Gå tillbaka till Superdesigns och ta med mig knappen en gång till. Den hamnar i mitten. Jag går på Encore. Fortfarande cirkel. Repetition. Vi tar 18 till exempel. Och trycker preview. Och så får jag en ring runt omkring. Kanske lite, jag kör 20 istället. Preview. Så där. Så känner jag mig nöjd. Glöm inte att trycka apply. Så. Gå på home. Gör en kombination och en färgsortering. Och så har ni ett litet roligt broderi som man kanske kan använda på någon syvitvit i eller någonting sånt där. Det var den övningen. Jag ska göra en sista övning. Jag tar bort den här. Då går jag på Superdesign ytterligare en gång. Jag har all markerad där för jag ska se allt. Jag är ute efter en liten blomslinga nu som jag ska göra en annan grej utav.
Det är de här jag är ute efter, borders. Sen har man ju så mycket fina att välja på, så ibland så blir man ju fundera så mycket man ska ta. Jag tar den där. Trycker apply och den hamnar här. Går på encore. Jag ska ta ändra på bågstorleken också innan jag går, lämnar den. Och ta en 360x200 och jag har den roterar eller horisontell. Så där. För jag vill göra en halsringning här. Då går jag på encore. Väljer den där. Shape och då är det line option som blir aktiv. Klicka på pilen längst ner för jag ska se de olika formerna. Väljer den där. 20 blir ju tok mycket. Jag tar ner till 10 för att se vad som händer. Kanske till och med 8 kan räcka. Vi tar 8 preview. Ja, det blir ju alldeles för många. Vi tar 6 stycken. Kanske för mycket det också. Jag tar 5. Så där känner jag mig nöjd. Fast jag vill ändå förändra det så här. Jag vill dra ut det. Om man tänker nu att jag skulle vilja göra en färdig halsringning. Då gör jag den här stora bågen. Då kommer jag ganska långt med den. Ah, vi får nog ta i en ytterligare. Tar vi om det igen. Så där tycker jag är fint. Så där. Nu är jag nöjd. Trycker på play. Och sedan så går jag tillbaka till home. Och som jag har gjort innan, gör en kombination. Och gör en färgsortering. Det var det jag hade att visa om encore i former och linjer. Jag hoppas ju nu då att det här har gett en vägledning. Och hur du jobbar i encore. Lycka till!